J'ai rien d'un gangsta, j'ai pas de cheat, j'ai pas de coke ni d'héro. J'ai pas de crew, j'traîne pas, faut que j'bosse mon intero. Hej, god morgon! Jag hoppas att ni mår jättebra idag. Jag hoppas att ni är taggade på en ny vloggvecka. Yay! Jag är jättetaggad i alla fall. Jag tänkte först och främst visa er mitt nya täcke. Och ni är bara, va? Vad tråkigt, som när jag visar bestick förut i en vlogg. Men kolla, jag är så glad över det här täcket. Jag har för första gången köpt ett så här. Vad heter det? Dubbeltäcke. Ni vet, vanliga tecken brukar kanske vara en meter breda. Det här är 2 meter brett. Och det är så mysigt och skönt att sova här. Alltså det är jättehärligt. Men det som är det bästa, det är att det här täcket är inte gjort utav dun. För jag har tittat på så mycket dokumentärer om duntäcken och dunjackor och liksom det här dunet. Även fast de säger att det är från typ svenska leverantörer eller att det är från... Man säger en sak och sen så visar det sig typ nästan alltid vara från ett annat land där de inte är så snälla mot gässen och ankorna som de drar dunet från. Alltså problemet är att de drar dunet, de säger när man läser den lilla broschyren som man får med täcket så står det att nej men vi plockar bara liksom fjädrar från marken från våra gäss. Men sen så när man har smygit sig in och filmat i de här hönsgårdarna eller vad det nu heter, så liksom drar de från ankorna och ankorna skriker och blir helt röda och det där vill inte jag vara med om. Så det här täcket är liksom inte dun, utan det är faktiskt ett ekologiskt täcke som är gjort utav återvunna PET-flaskor, konstigt nog. Det är från Larudot. Och jätteskönt. Jag var orolig för att det inte skulle vara lika skönt som ett duntäcke. Men alltså det här är skönare än duntäcket som jag hade förut när jag bodde med Anders. Så jag är jätteglad över det här. Och nu på morgonen så har jag också varit och hämtat ut lite olika paket. Eller paket är det inte, utan det är 3 stycken små kvart med lite olika grejer. Så jag tänkte att vi kan öppna dem tillsammans. För att jag vet att det är ett utav de här är från Mad Lady. Och jag är så sjukt taggad på det här. Det är ett läppstift och jag vill verkligen se det. Och så har inte Mad Lady de finaste så här små stickers och sånt där. Jag älskar att få paket från Mad Lady. Ooh, det här är så fint. Det är ett läppstift från Gerard Cosmetics. Och läppstiftet, vad heter färgen nu igen? Underground. Nu ska vi se. Ooh, ser ni? Det är liksom en brun färg som är väldigt grå. Gråbrun färg. Gråbrun beige färg. Alltså den är jättefin. Åh, den här ska jag på mig idag. Och ni vet ju att jag har slutat använda smink från MAC. Eftersom att MAC tyvärr testar sitt smink på djur. Och jag tycker ju så mycket om djur. Så att jag har lite problem att hitta en ny concealer som jag kan ha under ögonen. För att tidigare har jag alltid använt den här MAC Pro Longwear. Så då gick jag in på eBay och köpte från det här märket som heter LA Girl Pro Conceal. Men det här är fel färg. Eller alltså det är färgen jag beställde, men jag ser ju direkt den här kommer att vara för mörk för mig. Åh, oh, det här är ett litet pressutskick från Isadora! Ah, en face primer som heter Protect Face Primer. Och här är mascaran, den ska bli jättekul att testa. Fin förpackning. Och sen har vi... Nej, vad fin det var! Titta! Alltså det är ett typ en bronzingpalett. Nej, vad heter det? Contour kit. Åh, vad kul! Tack Isadora! Det här ska bli jätteroligt att testa. Oj, vad mörk den var, ser ni? 8 lag. Och orange. Nej men gud, alltså vad händer? Det här är alltså den här primern från Isadora. Och först och främst så är den, ja, ni ser inte så bra, men jag kan säga att den gör mitt ansikte orange. Och ju mer jag gnuggar, alltså den blir som så här, ni vet när man suddar suddgummi, sådana små korvar som kommer från suddgummit. Det är helt smuligt nu i hela mitt ansikte. När jag gör så här. Jag vet inte om ni kan se, men liksom det bara smular av sig från ansiktet. Nu har jag tvättat bort primern och lagt foundation och sånt där. Så nu så ska jag testa den här lilla concealern då, även fast den ser mörk ut. Mm. Nej, hörni, jag är helt orange kring ögonen. Ah, jag måste gå och tvätta ansiktet igen. All right, tredje försöket. Jag har nu tvättat bort allt mitt smink och sminkat
min vanliga concealer och foundation och pudrat och allt sånt där. Nu så ska jag testa den nya mascaran från Isadora som heter Grand Volume Lash Styler Fanned Out Effect. Men dum som jag är så satte jag på mig lösögonfransar. Så att vi kommer inte riktigt kunna se resultatet på ögonfransarna. Och hjälp! Alltså den här mascaran gör verkligen ögonfransarna längre. Jag vet inte om ni kommer se med den här dåliga kameran, men kolla mina undre ögonfransar. Nej, man ser inte bra. Men de är jättelånga. Och vad kul alltså. Den här ser jag fram emot att testa imorgon utan lösögonfransar. Det här contour kitet ska vi testa. Så jag tar först den här som är lite gråaktig. Åh gud vad jag behöver gnugga och blanda och blanda och blanda. Nu har jag hållit på i 8 minuter och försöka lägga min contour och bronzer. Det är inte normalt. Jag brukar ta mig max 2. All right, nu till det som jag har längtat efter mest att prova. Läppstiftet från Gerard Cosmetics. Ser ni läpparna? Så fin färg. Oj, och just det, ifall ni kanske har tänkt på att ni bara, vänta, inte hennes hår lite blå, grått, lila. Ja, jag somnade med silvershampoo. Det är liksom blått här nere och gult fortfarande här uppe. Men nog om det, ser ni läppstiftet? Alltså så fin färg! Kolla här, jag fick precis biljetten eller så här, bandet till Rockbjörnen. Som är, för dig som inte vet, typ en tävling, gala. Som är i Kungsträdgården här i Stockholm den 12 augusti. Oh, jag tackade ja till att gå, men jag bara funderar på det här så mycket. Jag kommer få sån panikångest, för det kommer vara så mycket folk där. Är jag lesbisk? Hon är varje dag, flera gånger om dagen, alltså från klockan 7 på morgonen till klockan typ 11-12 på natten så är det ungar här och knackar på och plingar på och som öppnar mitt brevinkast och tittar in i min lägenhet och ropar in i min lägenhet. Och jag lider av panikångest och social fobi och det här är min enda plats där jag får vara ensam eller där jag liksom kan känna mig trygg. Alltså förra veckan så var det till och med 3 ungdomar som sov i trappuppgången. De satt lutade mot min dörr och sov. Eller de var ju vakna hela natten i och för sig. Men alltså de var där hela natten för att de vill träffa mig. Eller jag vet inte, men alltså jag tror inte att, eller jag vet att folk förstår inte social fobi. Jag vill inte träffa någon. När jag är hemma så är jag hemma för att jag inte vill träffa någon. Hade jag velat träffa någon så hade jag varit ute på stan eller så hade jag varit hemma hos någon kompis eller så hade jag varit hos min familj. Alltså då, när jag är hemma så är det för att jag inte vill träffa någon. Och så när det plingar på folk varje dag och liksom tittar in i min lägenhet. Och så när de märker, för att ibland så märker de att jag är hemma, de har sett mig på balkongen eller de har sett mig genom något fönster. Och så kommer de upp och så plingar de. Och så kanske jag ser i nyckelhålet att det är någon som inte jag känner. Alltså det står liksom 5 korta människor där utanför. Så öppnar inte jag. Och då fortsätter de plinga och de plingar och de plingar. Och nu har det varit ett par ungdomar som har plingat liksom i en timme. Och de öppnar brevinkastet och jag är bara så jävla rädd. Och jag vet att det bara är barn, men det har varit vuxna här också. Och det är liksom pappor som kommer hit med sina döttrar. Och när jag inte öppnar och sen måste typ gå och handla eller någonting en timme senare så står de här ute på parkeringen och så är farsan skitarg och bara, varför öppnar du inte det? Alltså det är bara så jävla sjukt. Och jag tycker, alltså om det finns någonting som kommer få mig att sluta med YouTube så är det liksom ni. Och jag vet ni, det här, det är inte normalt och det är inte att man ska behöva stå ut med sånt här bara för att jag har en YouTube-kanal. Jag tycker om att redigera videos och jag tycker om att lägga upp sminkvideos. Jag vill inte att folk ska vara här. Jag vill inte att folk ska komma hem till mig. Och de här tårarna, det är bara för att jag blir rädd.
Jag blir mycket, mycket mer rädd än vanliga människor blir. För att jag lever med en ångest. Det här blir 10 gånger värre för mig. Oh my god. Titta. Jag har aldrig berättat det för er, men jag är så rädd för katter. Fast de är så små. De riffs och bits. Alltså vet ni, ibland så måste jag typ bara garva åt mig själv. När jag typ zoomar ut och tänker på mitt eget liv. För det är så mycket tårar. Alltså när jag sitter och kollar på mina egna vloggar, jag bara... Varje video så är det tårar i. När jag blir ledsen, då blir jag så väldigt ledsen. Och när jag blir rädd, så blir jag så väldigt, väldigt rädd. Men åt andra hållet, när jag blir kär, så blir jag så kär. Och när jag har roligt, så har jag så roligt. Och när jag är glad, så är jag så glad. Alltså jag kan vara den gladaste tjejen, men jag kan också vara den argaste tjejen och den ledsnaste tjejen. Och jag kan ha sån fruktansvärd ångest, men jag kan också visa sån tacksamhet och vara så glad. Alltså förstår ni, så att jag är en känslomänniska. Och mitt liv är en berg- och dalbana hela dagarna. Och jag har faktiskt inte någon diagnos, även fast det kanske låter som att jag skulle ha någon diagnos, utan det är så mitt liv är. Och vet ni att jag skulle inte vilja ha det på något annat sätt. För att ifall jag fick välja och leva ett liv som är ganska plain, så att man inte har de här dipparna, men då skulle jag inte haft de här topparna heller. Förstår ni? Att jag är så tacksam för de här topparna jag har i mitt liv. Att dalarna, liksom det blir värt ändå. Och bara så ni vet, det brinner inte på golvet. Jag har ställt ett ljus där för att det luktar tomte och det luktar vanilj och det luktar kanel och det luktar jättegott. Även fast inte jag är ett stort fan av julafton, så kan man fortfarande tycka om juldoften och julstämning. Och ja, det är augusti. All right, hörni. Ifall ni tycker att det är kul att jag kör en till vloggvecka, så lämna jättegärna en tumme upp. För det är enda sättet jag kan veta ifall du tycker att det är kul att jag lägger upp vloggar. Annars vet jag inte. Tack så mycket för att ni tittade. Vi ses imorgon igen. Vi får se ifall det blir tårar. Eller inte imorgon. Vet. Puss. Hej då. Hallå, jag är bra.